Hej hej, välkommen till en ny video här på min kanal. Idag tänkte jag ge er en klass på XMC efter nerfen, eftersom att de nerfade den ett tag sedan. Så att jag tänkte ge er en klass som funkar bra med den nu. Ja, så glöm inte till med videon. Så kan vi börja med en gång. XMC behöver verkligen en nerf innan de fick nerfen. Alltså, den dödade väldigt snabbt, den hade väldigt lite rekyl och den var helt enkelt väldigt, väldigt OP. Och den är fortfarande OP, om man, den är OP. Men jag vill visa er i denna videon hur man kan göra den ännu mer OP, som man kan göra den nästan lika OP som den var innan, om man säger så. Så ja, jag kommer visa alla attachments uppe på skärmen här uppe nu. Som ni ser så har jag quick draw. Det har jag för att ja, det är SMG. Man, enligt mig så behöver man det på en SMG. Ja, man siktar snabbare. Det är liksom till en rushklass. Så är det behövt. Det behöver man helt enkelt på en rushklass. Så att jag har det. Quick draw. Fast mags. Det är helt självt. Man laddar om snabbare så att då, om jag får slut på ammo, till exempel när jag är i en gunfight, så kan jag ta skydd snabbt och sen så komma tillbaka. Så ja. Och sen har jag long barrel. Och det är för att de nerfade rangen på den här när nerfen kom, så att efter nerfen så är rangen inte lika bra. Så därför tycker jag att man behöver long barrel just nu på XMC. Så att ja. Ni får bestämma helt enkelt. Om jag inte hade haft long barrel där, så hade jag haft stock. Du kan också byta ut stock mot fast mags. Ja. Men det var allt för den här videon. Så tumme upp videon. Dela, kommentera, prenumerera. Så kolla färdigt på gameplayet nu. Jag har fått 2 stycken serverbrösts, tror jag. Ja, får jag. Så ja, tumme upp videon. Dela, kommentera, prenumerera. Vi ses i nästa video. Här då.
UAV inbound. Bravo locked down. Securing Charlie. Alpha. UAV energy levels at 50%. UAV at 50% power. Securing Alpha. Losing Bravo. All locations secured. Hold your positions. Losing Charlie. Alpha.